Alltså nu är det ju så att även om Beata är en person och ett öde, så visar det sig, och inte minst efter de reaktioner jag fått på boken, så visar det sig att det här är väldigt utbrett. Det handlar inte om en person, det handlar om väldigt, väldigt många som har hamnat utanför vårt sociala skyddsnät.